Tjena, Erik på Säfsen här. Det är torsdag vecka 12 och solen är framme och värmer riktigt härligt nu. Det är ju den bästa perioden nu tycker vi, när det är lite kallare på morgonen och sen så blir det varmt och härligt på eftermiddagen. Så man får det där härligt frasiga pisterna på morgonen och sen så lite härlig slaskig snö på eftermiddagen. Så passa på att komma hit nu, vi är uppe hela vägen fram till påsk. Så passa på att komma hit och njut, så ses vi i backarna. Ha det bra så länge, tjena!